Har jag lärt mig nu att göra en Irish? Ja. Vad säger du? Du när du sprutade, Jessica? Har du mjölk i? Vad fan? När häller du mjölk i en Irish? Ja, men hon har ingen Irish. Ni har varit en Irish. Vi har varit en Irish. Aha. Vi kör ju imorgon. Ja, det var därför jag fick grädden. Vänta, lite. Ja, och så får jag grädden. Jag har aldrig sprutat grädde på någon.